Kastellradio ger radioteater om Okuninushi. Okuninushi var den yngsta av 81 bröder. Han var en liten snäll pojke, men hans 80 storebröder hade vuxit upp till otäcka, argsinta män och behandlade sin lillebror mycket illa. Broder, ska vi gå till prinsessan Yagoami och fria till henne? Ja, börja packa, sen går vi. Okuninushi, du får bära vår packning. Okej då. De 80 bröderna ger sig av på sina hästar. Okuninushi får följa med till fots och bära deras packning, och han hamnar flera kilometer efter sina bröder. Efter några dagars resande möter bröderna en skadad hare som behöver hjälp. Hjälp mig! Titta på den där haren. Den ser skadad ut. Ska vi försöka hjälpa den? Det vore roligt om vi lurade henne. Jag har en plan. Jättebra idé. Bröderna går fram till haren för att hjälpa den. Haren har hela pälsen avdragen. Nej men oj, har du skadat dig? Vad har hänt? Ska vi hjälpa dig? Jag tror jag vet vad vi kan göra. Ja, snälla hjälp mig. Jag tror ett bad i det svalkande saltvattnet skulle hjälpa. Och sen kan du torka dig i den varma solen. Haren gjorde som det sa, men saltet och den heta solen gjorde att hon brände sig illa. Ni lurade mig! Haha, vilken lätt lurad hare! Och Okuninushi var några kilometer bakom bröderna. Till slut kommer han också fram till den skadade haren. Åh nej, lilla hare, vad har hänt dig? Haren berättar om hur hon hade lurat några havsmonster att hjälpa henne över havet. Hon hade frågat dem om vem som hade flest släktingar. Då la sig alla efter varann och haren hoppade över på dem medan hon räknade. När de kom fram till andra sidan förstod havsmonstren att hon hade lurat dem. Och det sista monstret slet av henne pälsen. Vill du att jag ska hjälpa dig? Jag tror jag vet vad som kan hjälpa. Bara du inte lura mig som de andra bröderna. Det sa åt mig att bada i salt och ligga i solen. Du var väldigt dumt av dem. Jag lovar att jag ska hjälpa dig och inte lura dig. Och Okuninushi så att haren att bada i sötvatten och sedan rulla sig i kaveldunfrön. Haren var lite tveksam men gjorde som han sa. När haren blivit helt täckt började den växa ut igen. Åh, tack så mycket. Som tack lovar jag dig att du får gifta din prinsessan Yagami. Och Okuninushi fortsatte mot palatset och när han kommit fram hade bröderna redan mött Yagami. Men Yagami gillade inte deras otrevliga stil. När Okuninushi kom dit så föll hon genast för hans vänlighet och intelligens. Hon bestämde sig att gifta sig med honom direkt.